Det har inte hänt så mycket sedan förra veckan. Vi har avancerat lite längre in i Sovjet. Vi har tryckt tillbaka ryssen ner i Livland. Det snart kommer att vara fredsförhandlingar. Supermakterna har träffats och konstaterat, liksom, fixat och donat så att det blir ett möte i neutrala Libanon. Ty detta är under 1975 när Libanon var Medelhavets Schweiz typ. Vi har tryckt tillbaka trupperna i Tbilisi och i vårt område så har vi ett väldigt speciellt besök den här dagen. Kungen är på plats för att inspektera trupperna, så han flyger fram och tillbaka och tittar på frontlinjen och såna här saker. Och ger trupperna en välbehövlig moralboost. Situationen, som strategiska situationen, är ju att vi har tryckt tillbaka då, så att vi har hela den här dalen är nu våran. Och trupperna då är tillbaka tryckta ner i Tbilisi. Och den södra gränsen, den ser likadan ut som tidigare. Och dagens uppdrag består av tre delar. Vi ska sluta kvarvarande SA3-batteriet som vi lämnade förra veckan. Och så har vi ett skuddbatteri som har terroriserat våran civilbefolkning här under ett par veckor. Som vi ska slå ut. Och sen har vi även en stabsplats i Tbilisi som vi ska slå ut. Och uppdraget är lite som föregående uppdrag, att vi flyger på låg höjd. Kommer in över Tbilisi och hittar våra mål. Och för ni som ska bekämpa luftvärnsbatteriet så är det Arak som gäller. Och för er andra så är det bromsade bomber fällda med CCIP. Det är låg molnbas, byiga kraftiga vindar, snöfall och minusgrader. Så det är rätt mycket skitväder. Det är liksom helt övertäckande molnighet. Oj då, change of tasking. Vi har fått ett nytt uppdrag. Hans Majestäts Konungens flygplan har blivit nedskjutet. Vi vet att han har lyckats skjuta ut sig och lever, men nödsändarens batteri har tagit slut på grund av kylan. Så vi måste hitta kungen, skydda kungen och eskortera räddningshelikoptern så att den kan plocka upp kungen och föra kungen i säkerhet oskadad. Så vi kommer att åka till den förmodade nedslagsplatsen och leta efter kungen. Och när han ser att vi passerar rakt ovanför, då kommer han att kasta ut sin enda rökgranat han hade i sin nödpack. Så att vi ser honom. Och då kan vi ge hans position till via radiomenyn till räddningshelikoptern. Och eftersom röken förmodligen kommer att synas på långt håll, så är vårt uppdrag då att stoppa alla fientliga trupper som kommer att röra sig mot honom. Och kungen har kodnamn Chabo. Så här är då den sjön som jag pekade på innan, och här är har man radopejlat in då en förmodade kraschplatsen, och kungen kom norrifrån och sköt ut sig innan flygplanet kraschar. Så hittar vi ett kraschat flygplan, så kommer hans position förmodligen vara norr om flygplanet. Området är ganska så öde. Men vi tror att det finns en mängd fientliga posteringar i området som nu alltså är ute och söker efter kungen. Samt att det kan komma förstärkningar längs den enda vägen in i området som går här. Fienden har ett kompani stationerat i Manglisi här uppe. Antagligen är det element från det kompaniet som kommer att röra sig in och söka. Plus att de har en helikopterbas. Och det kan förekomma, som sagt, var Mi-8 för sökning och så attackhelikoptrar för eskort.
Markpersonalen har skyndat sig just nu på att ladda vad vi har hemma som kan passa för detta uppdraget. Så jag vet inte riktigt vad vi har fått hängt, utan det kan vara lite av allt möjligt. Ja, en till två tar banan. Ber om ursäkt om jag tänker mig före någon utan att vara medveten om det. En till det, taxar. Två bakom. Och tre framför av någon konstig anledning. Vad har ni för beväpning? Ja, en svill 3. Tabbad ur fokus, krascha. Jag är Akan och jag är spaningskapten, tror jag. Nej, 75. 75. Jag har Akan och robot 05, så intressant kombination där. Men det är inte våran. Nej, jag tror att det är ProPilot som står precis här framför och ja. Är det här? Right, det är bara att ni formerar upp er, så kommer vi köra så här att vi håller in bromsen på ettan. Jag skulle rekommendera att du, om du kan, kör till andra änden och starta till höger. Att ligga rakt bakom någon i den här vinden med jätteutblås och allt kommer inte vara lätt. Ja, jag kan hålla an lite sekunder för att... Bromsar. Zon 2. Och släpp. Och var jäkligt försiktiga med vinden här, den kommer inte vara nådig. Alla Enfield, jag glömde ju nämna det att det kommer ju vara lite höjdskillnad när vi är framme, och om vi hittar mål. Ett tips är att man flyger över målet på en jämn höjd med radarhöjdmätaren aktiverad. Kolla vad man har för höjdsiffror och sen så vrider man höjdmätarens till motsvarande höjd, för att få man rätt QV. Kör och går mot brytpunkt 1. Ungefär 400 meter vår QFE. Max släckt nu. Planar ut. Enfield 1 är i luften. Alla tre plan redo. Ja, jag kan rapportera att Enfield 2 är också i luften mellan Enfield 3 och Enfield 1. Väl framme vid målet så kommer jag inte fördela så mycket mål, utan jag kommer lita på att ni anfaller efter eget huvud och efter den beväpning ni bär, med tanke på vilket ad hoc det här blev. Så det enda ni behöver rapportera in är när ni har slut på
slut på soppa eller slut på ammo och behöver återvända till basen. Jävligt skärp formationsflygning där, bra jobbat. Jag kommer ta lite mer höjd så att vi klarerar topparna utan problem. Min fart just nu är Mach 079. Och jag kommer hålla mig där omkring ungefär på 080 mot målet. 5 mil till målet för egen del. Entry team, additional operators have just arrived. Shuru kvitterar Enfield 1 på väg mot inrapporterad position med full bränsletank och nyladdade vapen. Fiender som kan utgöra ett hot. Det är att jag syr på kungen till mig. Samma här, jag ligger över den gröna öken. Ja, en till två, ett par också visuell på Chabo. Enfield 1-1 kommer in i målområdet nu. Enfield 3-2 ser fordon, minst två stycken, från väster på vägen, riktning mot Chabo. Jag tänkte göra ett akananfall lite snabbt. Ja, Enfield 2 har hittat två tält och lite fordon som är i en skogsdunge precis med väg. Vi går in för ett akananfall mot dem. Shuru har visuellt på brinnande fordon nära en skogsdunge. Jag antar att det är dem ni tänker anfalla. Negativt, det är de fordonen som är riktigt skjutit Aken kanske höll på. Ett fordon återstår. Perfekt, då kommer vi tvåa på den. Shuru har visuellt på tre obekräftade fordon som verkar röra sig över öppet fält. Ungefär bakom, jag skulle säga bakom där Airfix precis har anfallit. Har vi någon koll på vilka de är? Kom på sal. 2, 3. Shuru inför anfall, okända fordon. Är det någon av oss som tog ut flög nästan över kungen? Jag har inte haft någonting. Är det någon som är
på väg in över Sabo för tillfället. Om det är fientlig helikopter så skjut ner den. Är det någon av oss som öppnar elden just nu? Nej, det är luften. Någon... Svar ja, Shooter har öppnat eld mot fientliga fordon på öppet fält. Så jag har satt ett av dem i brand. Visuellt på fientlig helikopter, lågt över vattnet, på väg bort från kungen, men jag tänker nedkämpa oavsett. Lycka till. Helikoptern har vänt, han är nu på väg tillbaka mot kungen, jag går in med Aken. Infiltröjet har hittat fientliga fordon, en av dem skjuts tillbaka. Var är din ungefärliga position? En fil 3. Det är en bra fråga. Ungefär öster från kungen. Tackar. Shura ska ha skjutit fientlig helikopter men verkar inte ha satt den ur funktion ännu. Helikopter på väg mot kungen från söder. Vägarna visuellt, jag går för anfall. Är det någon som hör mig? Ja, men använder inte till så för tillfället. Jag kan inte komma in i SS på ett sätt. Det är sånt som ger medalj, förstår du? Hans majestät kunde nog känna värmevågen från explosionen ända till hans, där han satt. Perfekt, då blir han varm och fryser inte ihjäl. Har vi tänt en brasa åt honom också? Fordon i skogsbrynet, närheten av konungen. Då passerar vi ett fält, verkligen fyrkorsning just nu. Jag tänker lägga robot 05 rakt mot dem så att vi kan markera ut dem med lite fler bänder. Ja. Ja, tror jag ser dem. Du är välkommen att gå in och anfalla om du vill. Jag tar träffar, men en av dem brinner.
diskuterat, så jag försöker få in en robot 05 mot dem. Som läcker bränsle, var försiktig med din bränslenivå. Enfield 1, fritt anfall mot det ni ser. Kungen befinner sig på höjden. Det var faktiskt Sagan. Jag har soppatorsk. Tur vi har räddningshelikopter på väg. Ja, Enfield 2-1. Jag går ner på en väg här, så får vi se hur det här går. Enfield 1, jag repeterar, ni får anfalla fritt efter de mål ni ser. Rapportera in vad ni anfaller, bara så att ni inte krockar med någon som är på vägen mot samma. Ja, jag tror jag träffar. Det är bara 30%, vi kan ta. Shooter då tillbaka och laddar om, har bara en robot 24 kvar. Kan inte vi ha kungen, så får ingen annan kungen heller. Mördad av ryssarna, stupad i strid. Allt ni har på LZ. Här fick se Winchester raka. Shooter Winchester allt dra hemåt. Thank you.
Antagligen är det det. Okej, Enfield 1, 2 och 1, 3 kommer in som rot landning. Kriterias Enfield 1, 1 är redan på banan.